Då ska vi se. Ni hör mig bra. Varmt, varmt välkomna hit idag. Kul att se att vi har så många fina gymnasieungdomar här på plats idag. Jag heter Cecilia Frank och jag jobbar på något som kallas för Europa Direkt. Europa Direkt Västerbotten, jag sitter i Skellefteå, men jag jobbar med hela Västerbotten. Och med mig har jag mina kollegor från Norrbotten och Härnösand. Och jag tänker att ni kan få kort presentera er själva. Ja, jag heter Emma Nord och jobbar på Europa Direkt Härnösand. Jag jobbar främst med Härnösands kommun, men idag har jag fått med mig Örnsköldsvik också. Så det är jättekul att få vara här och göra en aktivitet för hela norra Sverige. Tack för det. God morgon på er. Jonas Nulldén heter jag och ansvarar för Europa Direkt Norrbotten, nordligast av alla 425 tror jag, Europa Direkt kontor. Jag håller på länge med det här och funderar om man skulle sluta, men det tänker jag inte göra, för det är fortfarande extremt viktigt och roligt att göra det här. Och ni är den viktigaste och roligaste målgruppen att prata EUs historia, nutid och inte minst framtid med unga människor på väg in att ta del av demokratin. För det är ytterst en demokratifråga det handlar om. EU är en av våra demokratiska nivåer efter kommuner, regioner, Sveriges riksdag och en europeisk nivå. Alla val är viktiga. All politik är viktig. Det är bara det att de hanterar lite olika saker. Det är roligt, och just att veta att EU är inte någon annanstans och handlar om andra människor. EU är precis lika mycket Umeå, Övik eller Piteå eller Pajala som det är Paris eller Berlin eller Stockholm. Så just det synsättet att vi är EU-medborgare. Sverige är ett av EUs 27 medlemsländer. Så den biten att jobba vidare med demokratifrågor och EU-folkbildning är jätteroligt. Den tänker jag fortsätta med i alla fall. Perfekt, tack Jonas och Emma. Tanken med den här dagen idag, det är ju att öka er kunskap och förhoppningsvis få upp ert engagemang för EU-frågor. Vi har ju det som kallas för Europaforum Norra Sverige, som är en konferens som börjar efter lunch idag och som pågår till imorgon. Och då tänkte vi att vi ska koppla på det här programmet som handlar om den gröna omställningen i norra Sverige och hur EU ser på norra Sverige i det avseendet. Och vi vill bredda det här perspektivet och bjuda in er, för vi tycker att unga är extra viktiga. Vi har också ett EU-val nästa år som vi vill då uppmuntra er till att ni som kan också gå och rösta. Så dagen idag handlar om att ni kommer få lära lite mer om Europaparlamentet och EU-valet. Norra Sveriges roll i EU och i den gröna omställningen. Och vi har också med oss representanter från Europeiska ungdomsparlamentet och UHR idag. Så jag kommer att dra programmet alldeles strax. Men jag vill då börja med att hälsa extra starkt välkommen till ni som är här på plats idag. Det är Örnsköldsviks gymnasium och Midgårdsskolan. Sen så har vi också ett antal, som jag vet, ett antal gymnasieklasser som tittar på det här i klassrummen ute i norra Sverige. Så varmt välkomna till er också. Nu skulle jag behövt den där bläddergrejen, men jag gör så här. Programmet för idag. Vi ska se om vi kan eventuellt spida på lite grann. Jag har förstått det som att Midgårdsskolan har en skolkamrat som ska uppträda idag och sjunga. Stämmer det? Så ni vill gärna försöka vara där till klockan 12. Vi får se. Vi gör så gott vi kan, men vi har ett fast program så vi måste också följa det. Men så här ser programmet ut. Vi kommer att inleda med att vi har Björn Källström från Europaparlamentets kontor i Sverige som kommer att inleda. Prata om Europaparlamentet, demokrati och inför då det stundande valet till Europaparlamentet 2024, det som vi brukar kalla då EU-valet. Efter det har vi fika. Och sen kommer Alina Bodzejewska och Nicolas Vardon från Europeiska ungdomsparlamentet hit och berättar om hur de jobbar och hur man lokalt och regionalt kan arrangera såna här europeiska ungdomsparlamentssessioner.
med förhoppningen att vi kanske kan göra en sån någon gång här i Västerbotten. Sen kommer Asiari Chanseva från Universitets- och högskolerådet. Och hon kommer att berätta om vilka möjligheter som finns för unga till yrkeskarriär och att göra praktik inom EU-institutionerna i Bryssel, men även i Sverige som jag förstår det. Vi kommer ha en kort bensträckare där, för då har vi kört på ett tag. Och sen kommer vi att avsluta med att Europaparlamentariker Erik Bergqvist, som också är från Västerbotten, rötter i Västerbotten, han kommer hit. Han kommer att berätta mer om norra Sveriges roll i EU och kopplat till den här gröna omställningen som sker här uppe. Han kommer nog också berätta lite grann om hur det är att vara Europaparlamentariker i Bryssel. Efter det ska vi runda av. Så att, som sagt, vi kör på och hoppas att vi kanske kan sluta lite tidigare. Innan vi bjuder upp Björn så skulle jag vilja ställa en fråga till er. Och då behöver ni era mobiltelefoner om ni har med dem. Och då behöver ni gå in på menti.com och ange koden som står längst upp. Jag vet inte om ni ser, men det står 4698-3751. Så hoppas jag att ni får upp frågan. Ja, det verkar så. Tänker du rösta i EU-valet 2024? Nu vet jag att alla här inne inte kommer att kunna eller få rösta. Men ni som har fyllt 18 då. Valet kommer att vara slutet av maj. Juni, början av juni 2024. Ja, men kul att se att majoriteten skriver ja självklart. Vi tar med oss det här. Vi har 45 personer, majoriteten 46 tickar uppåt här, som säger ja. Vi har några som säger kanske och några som säger nej. Väldigt intressant. Vi tar med oss det här och så tänker jag att jag bjuder upp Björn på scenen. Välkommen upp. Så där, tack. Okej. Men du kan köra på så ska jag. Fint. Så där, tack. Tack Cecilia, tack Jonas, tack Emma för förtroendet och inbjudan för här idag. Det blir en halvtimme om EU-frågor som, ja, en halvtimme som ni aldrig fått tillbaka, så jag hoppas att ni kommer att vara med hela vägen. Grattis till alla er elever också som har lärare som betonar kunskap om den här fjärde nivån av vårt demokratiska samhällsbygge. Jag har förstått att ni är ett vasst gäng. Även ni som är med här digitalt. Och det ska bli verkligen kul att få prata EU i en halvtimme med er. Vi har som sagt 30 minuter på oss för att prata om viktiga saker. Demokrati. Era rättigheter. Och er framtid. Ska vi göra så att innan vi går in och tittar på en del avväganden som man måste göra, så ska vi bara repetera hur det här samarbetet funkar, för att jag tror man måste känna till hur EU funkar och vad det gör för att förstå hur viktigt det är och kanske också känna hur spännande det är. Så ni känner ju till historien efter världskrigen, men här är viktigt att allting som görs inom EU bygger på gemensamma lagar och regler.
Det är inte som traditionell diplomati i den bemärkelsen att ett gäng diplomater går in i ett stängt rum dit allmänheten inte har någon insyn, och det är oftast de inbördes maktförhållanden som gör att små spelare kan bli överkörda. Här finns det en rättssäkerhet i systemet. Så EU kan inte göra någonting som inte finns nedskrivet i EUs fördrag. På vissa områden så krävs det enhällighet för att ändra på reglerna, och på vissa områden så krävs det kvalificerad majoritet. Men det man kallar för EUs grundlagar, fördragen, som säger hur ska samarbetet funka? Hur många röster har Sverige? Inom vilka områden ska vi samarbeta? Allt det finns i fördragen. Och för att ändra på fördragen så krävs det att alla medlemsländers regeringar och alla medlemsländers nationella parlament i Sverige och riksdagen måste vara helt överens om det. Och det här betyder ju att EU kan aldrig bli någonting som inte alla har sagt okej till. Det betyder också att det är jäkligt svårt att ändra på saker och ting som man vill ändra på om det bara är ett eller två eller ett land som inte vill göra det. Och det typexemplet är ju Europaparlamentets resa till Strasbourg varje månad som kostar pengar och koldioxid och tid. Men det är åtminstone ett land, Frankrike, som inte vill ändra på den regeln. Och det kan de fortsätta blockera en ändring, för de har vetorätt. Men EU kan aldrig bli någonting som inte alla säger okej till. Men däremot skulle det bli fullständigt omöjligt att bedriva ett samarbete och stifta lagar om alla ska vara överens om precis allting. Vi måste ha den här majoritetsomröstningen i de beslutsfattande lagstiftande organen för att kunna komma framåt. En del av er kanske har hört talas om uttrycket polsk riksdag. En riksdag där alla hade vetorätt. Det blir ju fullständigt omöjligt att fatta beslut då. Och ni kan ju bara kolla på era egna skolor, era egna klasser. Om alla skulle vara överens om princip allting så blir det omöjligt att få någonting gjort. Men ett rättsligt samarbete med rättsligt skydd för alla som är med. EU kan inte bli någonting som inte alla sagt okej till. Vi tar nästa bild. Och det är att det här samarbetet bygger från början på gemensamma värderingar. Det här är de värderingarna. Det här är bottenplattan i Europasamarbetet. Och jag tror att när vi som svenskar läser det här så känner vi igen oss. Men det gör man också i Frankrike, och Spanien och Danmark. Dock inte lika mycket i några av de nyare medlemsländerna. Är det någon som kommer tänka på något land som de majoriteten EU-länder haft lite bökat med på senare tid? Om det är någon som tänker Ungern, så tänker ni rätt, skulle jag säga. När Sovjetunionen brakade ihop, strax ett par år efteråt så utvidgades EU med 10 nya länder. De flesta för detta Sovjetunionsländerna i Central- och Östeuropa. Och från EUs sida, från vår sida kan man säga, så var vi kanske lite naiva. Vi tänkte att de här länderna vill in i den västerländska, demokratiska, liberala traditionen. De vill bort från det auktoritära samhällssystemet. Men sen har det visat sig att åtminstone ett land tenderar att avvika på flera av de här punkterna. Börjar slira lite vad det gäller skydd för minoriteter, den akademiska friheten och en del andra sådana här grundbultar i bottenplattan. Så de reglerna som fanns då för att, ska jag säga, att sånt agerande skulle få konsekvenser slash straffas, visade sig vara otillräckliga. För det räckte ju med den här enhälligheten. Det räckte med att ett sånt land fick stöd av bara ett annat land, så skulle man inte genomföra de här sanktionerna som bland annat skulle kunna innebära att man förlorar rösträtten när man stiftar lagar och fattar beslut om regler. Så vad som har hänt sedan dess är att man har svängt om, inte minst under svensk ledning och med svensk stöd, till att det blir ekonomiska konsekvenser av att inte leva upp till de här principerna. Och nu verkar det faktiskt som det till slut håller på att ge resultat. Ibland får man höra att de skulle aldrig varit med det här landet. Varför släppte vi in dem? Eller varför sparkade vi inte ut dem? Nummer ett, så går det inte att sparka ut ett land ur EU. Men nummer två, ska vi säga att de påtryckningarna som EU-samarbetet lägger mot just Ungern
är mycket mer effektiva än om ungen hade varit helt och hållet på egen hand och kunnat söka sig österut mot Ryssland. Så, rättsligt samarbete är en princip. Värderingarna är en princip. Och sen så vet jag att ni har fått en läxa och läsa på det här. Hur fördelas makten? För det finns ett raffinerat maktfördelningssystem. Så ingen ska kunna köra över någon annan. Så jag repeterar lite kort bara. Kommissionen består av en person från varje medlemsland. De så kallade kommissionärerna. Det är lite grann av EUs regering kan man säga. Men det är inte de som stiftar lagar. Den svenska kommissionären heter Ylva Johansson. Och när ett land då säger att vi vill att Ylva Johansson ska bli vår kommissionär, då är den personen en kandidat till att bli kommissionär. Hon eller han grillas sen i Europaparlamentets utskott, ett eller flera stycken, och får svara på frågor om vad kan du, vad vill du, vad tycker du är problemet, vad vill du göra åt det och så vidare. Och varje år så är det åtminstone en av de här kandidaterna till att bli EU-kommissionärer som inte håller måttet, tycker Europaparlamentet. Så det landet får presentera en ny kandidat istället. Så de grillas, de granskas och allting sker i full offentlighet. Jag kan ju bara leka med tanken på om vi skulle göra likadant i Sverige. Att alla ministrar i regeringen skulle i full offentlighet frågas ut ur de olika utskotten. Det skulle ju vara ganska bra samhällsinformation tycker jag själv. Så funkar det i alla fall här. Men kommissionen har ju till uppgift att se till hela EUs bästa. Lägger fram förslag till gemensam lagstiftning som är baserad på de här grundlagarna. Inom vilka områden ska vi samarbeta? Och sen går de lagförslagen till de två lagstiftande institutionerna. Det som kallas för ministerrådet. Är det någon som vet vilka som sitter där? Jag tror att det är någon som vet. Där sitter regeringarna. Där sitter regeringarnas representanter. Så när ministerrådet sammanträder så är det en minister från varje medlemsland som sammanträder. Sen har de där mötena förberetts av de svenska ambassaderna till Bryssel. Och sen den andra lagstiftande hälften i Europaparlamentet som ska titta lite närmare på. Den viktiga principen här är att regeringarna och de av folket direkt valda Europaparlamentarikerna, samma som riksdagen, 705 stycken, måste vara överens för att en lag ska kunna stiftas, för att en regel ska kunna antas. Så vi har å ena sidan liksom folkets direktvalda representanter, vi har folkets direktvalda regeringar, även fast du kanske inte har röstat på den regeringen så är det fortfarande den regeringen som har vunnit valet i ditt eget land, som fattar beslut och stiftar lagar på basis utav en EU-kommission som ska se till hela EUs bästa, som inte ska låta sig styras av de nationella särintressena. Vi tar nästa bild. Den enda direktvalda EU-institutionen funkar på många sätt som Sveriges riksdag. Men istället för politiska partier så har man politiska grupper. Och istället för stängda utskottsmöten, där ju en stor del av det riktiga arbetet äger rum, så är utskottsmötena öppna och streamas. Ni kan alla gå in och se på ett utskottsmöte som handlar om en fråga som ni tycker är spännande och se vad som sägs, vilka beslut som fattas. Det finns en åskådarläktare längst bak i varje rum. Och till skillnad från Sveriges regering, där det ju funkar så att regeringen lägger fram en proposition. Den propositionen diskuteras i utskottet bakom stängda dörrar. När propositionen lämnar utskottet så vet alla hur det kommer att gå. Sen är det en debatt i riksdagen och det är samhällsinformation till oss alla medborgare. Alla politiska partier får säga så här tycker vi, på det här sättet vill vi ändra på det. Och sen så går propositionen i 99 fallet av 100 igenom helt oförändrad i jämförelse med originalet. I Europaparlamentet är det en liten rörigare historia. Här finns det allt från grekiska trotskister till franska
och holländska högernationalister, den stora politiska mittfåran är samma som de som vi känner igen från Sveriges riksdag. Men här händer i princip aldrig att ett lagförslag som kommer från kommissionen inte ändras under resans gång. Här händer det dessutom ganska ofta att en ledamot inte röstar som den egna politiska gruppen tycker att man ska rösta. Och det finns en stor förståelse för det. Den socialdemokratiska gruppen till exempel, som Erik Bergqvist tillhör, som kommer hit idag. Den består av socialdemokratiska partier från 27 olika länder med 27 olika politiska kulturer, med 27 olika preferenser och referenser. Så det finns en förståelse för att man inte alltid röstar som den egna gruppen. Och i Sveriges riksdag, som ni känner till, så är det extremt ovanligt att man inte röstar med det egna partiet. Och ibland har det faktum att någon har gjort det, det finns några kända exempel, så har det orsakat stor kris. Jag tittar på med pensionsfrågorna för jättelänge sedan, tror jag, bland annat. Och det här Europaparlamentet som jag har jobbat på i olika omgångar är det som ni vet valt till 2024 nästa år. Och flera, många av er i det här rummet får rösta. Det är en helt unik institution. Det finns inte ett internationellt parlament, en internationell riksdag någon annanstans på den här planeten. Det finns inte heller någon annanstans på den här planeten den rättighet som vi har som EU-medborgare att utse vår representant till en internationell organisation. Och det här valet spelar en jäkla stor roll i vår vardag, i vår kommun, i vår region, i vårt land och för vår omvärld. Och jag är helt övertygad om att om fler av oss kände till vilken betydelse det här valet har och vilken roll EU-samarbetet har i just vår vardag, vår kommun, vår region, vårt land och vårt omvärld, så skulle väldigt många fler rösta. Det var 55% som röstade i Sverige förra gången, att jämföra med närmare 90% i valen till riksdag och regering. Så här, precis som i Sverige, vilken väg ska vi gå? Ska vi gå mer åt vänster? Ska vi gå mer åt höger? Ska vi ha mer samarbete? Eller ska vi ha mindre? Så det är ett val som rör sig på flera olika axlar. Ni kanske brinner för en sakfråga. Hur vill ni att den ska lösas? Ja, de partigrupperna och de partierna vill lösa den på det sättet och de andra på ett annat sätt. Så i den bemärkelsen funkar valet precis som det gör när vi går till val till Sveriges riksdag, region och kommun här hemma. Det saknas verkligen inte konflikter. Vare sig i Europa, i Europaparlamentet eller i Sverige. Olika partier och olika parlamentariker drivs av olika värderingar och deras vision om vad som skulle innebära en bättre värld. Och regeringarna tycker generellt sett olika om det mesta. Så på det sättet så funkar det precis som i Sveriges riksdag. Med då undantagen från, som jag nämnde, med bredden på debatten, öppenheten. Men också det faktum att de lagar och regler som stiftas i EU, av Europaparlamentet och av regeringarna i ministerrådet, de gäller framför vår svenska lag. De gäller framför nationell rätt, som det heter. Och hur känns det? En del tycker det känns lite bökigt. Men det är egentligen ganska självklart. För om de gemensamma reglerna inte skulle vara just gemensamma, eller om de skulle kunna urholkas av att Danmark väljer att inte införa det beslutet och Sverige inte det andra och Finland inte det tredje, så skulle de gemensamma reglerna inte längre vara gemensamma. Då skulle det bli som en väldigt ihålig schweizerost på ganska kort tid.
Så därför finns den här principen om EU-rättens företräde. Men de som bestämmer om de här gemensamma lagarna, ja, det är ju fortfarande vi. Vi och de andra EU-medborgarna i de andra 26 medlemsländerna. Vi bestämmer dem dels genom att våra representanter i regeringen är med och lagstiftar, och dels genom att vi utser våra Europaparlamentariker. Som Jonas sa så är det här den fjärde nivån av demokratiskt beslutsfattande i Sverige. Mer än hälften av de frågor som står på kommunfullmäktiges dagordning här i Umeå handlar om EU-frågor. Vi har EU omkring oss i vår vardag hela tiden. Men rimligtvis har vi andra saker att fundera på än just det. Vi reflekterar inte särskilt mycket över det. Det kan bara öppna kylskåpet där hemma. Om vi skulle ta oss ordentligt titt så skulle vi se, ja, men här har vi en massa livsmedel som är en konsekvens eller ett resultat utav den gemensamma jordbrukspolitiken. Vi ser näringsdeklarationer på i princip allting vi köper. Vi kanske har kött i kylen. Då står det från jord till bord, som förut Marit Paulsen var den som drev igenom, en deltagare kanske vet om det, som säger var har det här djuret fötts upp, var har det slaktats, var har det styckats och hur har det hamnat här. Det finns kanske drycker som bygger på recept som skyddas av EUs immateriella rättigheter. Så någon äger det här receptet, ingen får kopiera det. Själva kylskåpet har en CE-märkning. En märkning som säger att det är säkert och som visar hur mycket energi det använder. Det är EU-regler som ligger i botten. Rimligtvis har det där kylskåpet fraktats hem till er av någon som har kört en lastbil. Den lastbilen har minimikrav på avgasutsläpp. Det är gemensamma EU-regler. Den som kör lastbilen, hon eller han, har speciella vilotider att förhålla sig till. Det är gemensamma EU-regler. Och det priset vi betalar för den här produkten är troligtvis ett resultat utav den konkurrensen som EU-samarbetet är jäkligt mån om att upprätthålla på världens näst största ekonomiska marknad. Det här är ingenting som vi tänker på när vi tar vår morgonjuice eller dricker vårt morgonkaffe rimligtvis. Men EU finns här i vår vardag. Mer än hälften av kommunfullmäktiges dagordning och i riksdagen. Man säger att det är svårt att mäta, men man säger att ungefär en tredjedel av de besluten, lagstiftande besluten som fattas i Sveriges riksdag, handlar om implementering av EU-beslut in i svensk lag. Nu gäller de där EU-besluten även om man inte skriver in det i svensk lag. Men en tredjedel av de besluten som fattas i Sveriges riksdag är alltså beslut som svenska Europaparlamentariker, Sveriges regering och deras motsvarigheter i de 26 andra länderna har fattat tillsammans. Och nu ska det in i varje medlemslands respektive lagböcker. Vilka som är där, både som representanter för regeringen och Europaparlamentariker, spelar alltså en jäkla roll. Kanske spelar det också en växande roll, apropå det här med mer eller mindre. Eller vad tycker ni? Hur ska vi hantera situationer som Rysslands brutala invasion av Ukraina? Hur ska vi hantera skyddet av er data på nätet? Hur ska vi hantera klimatkrisen? Hur ska vi göra med plasten i haven? Hur ska vi göra med vårt behov av halvledare för att få vår vardag, alltifrån mobiltelefonen till bilen, att fungera? Hur ska vi göra med energiförsörjningen? Hur ska vi göra när nästa pandemi drabbar oss och Europa? Ska vi samarbeta mer eller ska vi samarbeta mindre? Hur har globaliseringen och internationaliseringen påverkat ett lands förmåga och kapacitet att påverka utvecklingen?
Vad betyder det om Sverige inför en handelsbojkott mot Ryssland kontra EU inför en handelsbojkott mot Ryssland? Och det kanske tydligaste exemplet av alla handlar naturligtvis om klimatet. Men trots allt detta så är det bara drygt hälften av oss som röstar. Varför är det så? Hade du ett förslag? Nej, du bara kliar dig på axeln. Ja, jag trodde att du höll på att räcka upp handen. Ja, men jag tror det handlar mycket om det som Jonas talade om och ni alla. Jag tror att det handlar om kunskapsbrist. Jag tror att det handlar om att EU-samarbetet känns långt borta och vi är inte alla medvetna om betydelsen och vikten av samarbetet i vår vardag, i vår kommun och så vidare. Och det finns flera orsaker till att det är på det sättet. Jag kan ju själv tycka att ni har varit medlemmar i över 25 år. Att Sverige som land borde ha kommit lite längre. Men det finns väldigt mycket positivt att ta fasta på också. Men i politiken, ni kan fråga gärna Erik Bergqvist om det. Om han tycker att politikerna i riksdagen och politikerna i kommunen lyfter EU-dimensionen utav sina frågor på ett sätt som gör att vi medborgare får information om att det här är en fråga som avgörs på flera olika nivåer i vårt samhällsbygge. Vi har en medierapportering som har blivit så ofantligt mycket bättre, skulle jag säga själv. Men det har tagit tid och många utav våra reportrar har ett, inte haft ett engagemang från många, absolut inte alla, men många politiker. Två, kanske inte känt sig trygga med att rapportera om, jaha, vänta nu, var det ministerrådet eller parlamentet eller var det kommissionen som bestämde det här och så vidare. Alltså gett sig ut på tunn is. Och sen får vi säga också att det har tagit en jäkla lång tid för Europafrågorna att på allvar etablera sig i läroplanen. Nu är ni lyckligt lottade i era klasser. Ni har engagerade lärare och ni har ambassadörsskolor, flera av er, och ni är här idag och får dessutom undervisning i skolan om den här nivån av vårt samhällsbygge. Men ni tillhör faktiskt en elit. Ni som sitter i det här rummet vet troligtvis mer om EU-samarbetet än den genomsnittliga svensken. Så tack till er lärare och grattis till alla er. Jag återkommer till det. Jag tror att man måste fatta hur EU funkar och vad EU-samarbetet innebär för att förstå hur viktigt det är och vad det omfattar. Och kanske till och med bli tänd på att en dag jobba i det här EU-maskineriet. Eller möjligtvis praktisera inom det. Någonting som Asia kommer att prata mer om sen i eftermiddag. Jag har själv haft en rad olika jobb som har handlat om EU-frågor och de har alla känts väldigt meningsfulla och varit väldigt varierade. Och för mig så känns mitt arbete att informera om det som vi pratat om idag känns väldigt viktigt. Att stärka den demokratiska legitimiteten som man brukar säga. För både för EU-samarbetet och för vår demokrati i stort. För som ni alla vet så är våra demokratier i väst utsatta för en hel del utmaningar. På vissa platser till och med hot. Och det enskilt viktigaste vi som individer kan göra för att stötta vårt demokratiska system är att använda vår rösträtt. Det är ett stöd till demokratin i sig. Och vad man sedan röstar på är en helt annan sak. Förenade i mångfald även på det området. För den som är intresserad av människor, för den som är intresserad av samhällsfrågor
Och för den som tycker det är intressant med konflikter så finns det otroligt mycket att hämta i hur politiken och kompromisserna utformas även på den här nivån av vårt samhällsbygge. Och jag vill verkligen uppmana ni som tryckte på kanske att komma att ta en funderare till på om det kanske inte är värt att lägga sin röst även i EU-valet i början på juni nästa år. Och prata med era egna nätverk, med era familjer och inte minst era föräldrar. Och informera dem om hur saker och ting ligger till så att även de tar sig till valurnorna. Tack för er halvtimme. Om jag får på mikrofonen. Tack så hemskt mycket. Det var intressant att lyssna på dig. Jag tänkte att vi kan öppna upp för frågor om det är någon som har en fråga. Och då kommer någon av mina kollegor i så fall att springa runt med mikrofonen här så att ni hörs även för de som tittar digitalt. Så är det någon som har en fråga? Räck upp här. Så, tack Victoria. Jag tror inte mikrofonen funkar så jag upprepar din fråga. Du undrar vilka jobb man kan ha inom EU om man inte vill vara politiker. Det är någonting som Asia kommer att prata om i eftermiddag. Men bara låt mig vara tydlig på en punkt. Det finns en hel värld av praktik och karriärsmöjligheter inom EU-institutionerna. Jag hade ett event med Asia i tisdags. Och om praktikmöjligheter inom EU-institutionerna så kommer det en massa frågor. Jag är astronom och sysslar med rymdforskning. Ja, men det finns ett kontor för rymdforskningsfrågor. Tror jag, Bilbao. Någon var mer intresserad av genderfrågor. Ja, det finns ett kontor för genderfrågor inom EU också. Det behövs människor inom princip områden. Allt från HR, som det heter på svenska, human resources, till och personaladministration, till kommunikatörer, till ekonomer, till statistiker, till rymdforskare, till livsmedelsexperter, till jordbruksforskare, till batterier har man haft en avdelning för inom 30 år, sedan 30 år tillbaka. Så att det finns en hel rad av karriärsvägar och det finns ett 60-tal olika praktikprogram som Asia kommer att nämna senare idag. Så en hel värld av möjligheter. Tack för frågan. Är det någon annan som undrar någonting? Jag händer. Ändå ställer jag en fråga nu bra. Så gärna. Det blir bättre här. Journalistik, media är oerhört viktigt och det jag saknar efter 28 års EU-medlemskap, det är den här kopplingen mellan den europeiska nivån ner till säg Västerbottens nivå. Vad gör man? Hur påverkar det skogen? Hur påverkar det samarbeten som Umeå universitet är involverad i, den här kopplingen man gör. Fortfarande tycker jag att man rapporterar om någonting som kan ha med att göra, men där kopplingen mellan den nationella och lokala nivån är svag och det tror jag påverkar intresset. Och jag vet ju att Björn med fler jobbar mycket med medier hela tiden, att det intresserar dem för det som händer. Vad kan vi göra mer för att förbättra den lokala bevakningen av
det som sker på EU-nivå som är så viktigt på lokal och regional. Tack för den jättesvåra frågan. Då vill jag börja på lite mer positivt ton. Att jag har noterat, jag bodde utomlands i 6 år och kom tillbaka till Sverige för 3 år sedan. Jag andades och levde dygnet runt med Brexit i London drygt 6 år i alla fall. Och när jag kom tillbaka så noterade jag en enorm förbättring vad gäller mediernas rapportering. Det har verkligen hänt mycket där. Det står inte lika ofta längre EU har beslutat när det är bara ett utskott i Europaparlamentet som har sagt någonting och så vidare. Utan man talar mycket mer om att nu måste frågan gå till regeringarna efter att Europaparlamentet har sagt sitt och så vidare. Det har också blivit mer rapportering och jag tycker att EU-dimensionen på väldigt många områden har lyfts i högre grad än tidigare. Men jag kan också nämna att i eftermiddag så ska jag till Umeå universitet. Jag ska träffa studenter från flera olika fakulteter. Jag hörde av mig till då innan vi skulle komma dit. Och jag pratade med de som läser journalistprogrammet. Och de har inte läst någon EU-kunskap överhuvudtaget. Varför är det ett problem? Jo, det är ett problem för en av journalistikens huvuduppgifter är ju att utkräva ansvaret av de som har makt. Och Erik Bergqvist som kommer hit idag, han har en jäkla massa makt. Om inte reporterna, journalisterna och nybakade studenterna vet om att det är där ansvaret för maktutövandet ska krävas så har man ju faktiskt missuppfattat sitt uppdrag. Så jag tar ett delsvar på din fråga Jonas och säger att börja med journalistutbildningarna så att de i sin tur kan utkräva ansvar från de som har makt och att de kan ställa de relevanta frågorna till politikerna. Det blir mitt delsvar. Tack. Då säger jag tack igen, snälla ni. Vi har lite problem med ljudet, känner jag. Så det får vi försöka rätta till under pausen. Jag tänker bara ge, apropå det här med missförstånd eller kanske felrapportering. Vi har ju ett ganska nyligt exempel på det när det gäller snusfrågan. Det brukar flera norrländska ungdomar känna till. Det här att EU, att man skrev i media att EU har bestämt att snuset skulle inte förbjudas. Men visst var det prishöjning, gick man ut och sa. Och det var ju också ett litet feltolkande från medias sida. Så att det är ett exempel på att det är viktigt att journalister har den här kunskapen om hur EU fungerar. Så att det också blir rätt i rapporteringen. Vi har fika nu. Och visst hade vi sagt 20 minuter? Till 9:15. Ja, precis en halvtimmes fika. Fikat är uppdukat här utanför, som jag förstår. En halvtimme, så att tillbaka här senast 9:15.
hej, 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 hej. Hej, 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 hej. Ja, ja, ja. Ja. Ja, ja, ja. Hej, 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 hej. Så. Ja, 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 ja. Hej, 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 hej. Så. Man pratar rimligt nära den här. Så. Ja, men jag testar. Ja, men går det att prata i den här samtidigt? Testar. Ni hör mig? Även när du viskar. Ja. Är det någon mer strul så ring mig igen så kommer jag upp springande. Tack, tack.
Då ska vi se, nu har vi fått nya mikrofoner här och jag hör att ljudet fungerar bra. Välkomna tillbaka, hoppas att ni har fått i er lite bra och gott fika. Nu presenterar vi Nicolas och Alina från Europeiska ungdomsparlamentets i Sverige och hur de arbetar. Och lite tips och tricks kring vad man kan göra kopplat till det här. Så varmt välkomna upp på scenen. Hej, tack så mycket Cecilia och Europa Direkt för att vi fick komma hit och presentera för er vad EUP håller på med. Mitt namn är Alina och det här är Nico. Så vi tänkte presentera först lite vem vi är. Så som sagt, mitt namn är Alina och jag är vice ordförande för den nationella styrelsen av Europeiska ungdomsparlamentet Sverige. Dagligen så studerar jag vid Stockholms universitet, juristprogrammet, och jag har varit medlem i EUP sedan 2019 och har varit del av 15 sessioner och event så länge. And hi, I'm Nico. I'm the international coordinator, so my job in the board is to represent Sweden abroad. EYP is a network of many countries. We'll talk about it later. And I study actually Swedish at Lund University, and I've been a member of EYP Student since 2019, with approximately 20 sessions soon. So what is the European Union? If I'm speaking English right now, is that we do most of our work in Sweden in English, and internationally we also work in English. But if you have any questions in Swedish or need clarification, feel free. We can also speak Swedish, but we just feel more comfortable speaking in English, and that's our working language. And before talking about EYP, let's talk about what Europe is and what opportunities it can give you as a young person. Because there are much opportunities, and they're actually not very marketed. They're not very really visual to us. So the European Union is 27 countries, and the European has facilitated many agreements and treaties. One of them is the Schengen area, which allows for freedom of movement. For instance, Sweden is part of, I believe, and you can travel between the member states without having to show your passport all the time. There's also friendly diplomacy in the EU, as it's a coalition, or we all work together. And there's a strong sense of European economy that essentially facilitates easier trade. There's also the euro area, which Sweden is not part of, but this is also something that the EU works towards. And but which possibilities, which möjligheter? Does the EU offer you? Well, there's a bunch, actually. There's Erasmus Plus, which you might have heard about, which is when you study at a university level, this can help you study abroad and gives you funds. There are also other programs of Erasmus, of which actually help us, the European Youth Parliament, in our work. Other programs are Discover EU, which helps you travel for a bit cheaper, amongst others, and then there's the EYP, which is not directly linked. We do not have direct. We work hand in hand with the European European machine, as we say. But our network is by youth for youth. And it was explained earlier, really well by Eric. So I'm not going to explain it again. But at the European Youth Parliament, we work a bit like at the European Parliament. And so Alina will speak about our sessions soon, but we focus mainly on what the European Commission does and what the European Parliament does. Simply said, the European Youth Parliament is a simulated European Parliament where we simulate how European Commission works and then
how the European Parliament works. The European Youth Parliament as a whole, as I said a bit earlier, it's a whole network. It's based in Berlin. And it's the leading non-governmental organization for civic, non-formal, and fun education of young people in Europe. What does this mean? This means that we're the biggest organization in this sector. And as said, it's governed by young people, for young people. For instance, Alina and I and all our colleagues that work in Sweden here, we're university students, some are even in gymnasiet. And our target group is your age. It goes from 16 to up to 25. And we're a non-religious, non-political, and non-partisan organization. So you might be like, interesting. So now you're speaking about the European Parliament, European Commission, which politics are talked there. But what we mean by non-political is that we're non-affiliated, we're neutral. So you're free to come here to European Youth Parliament with your ideas. And it's a safe space, essentially. And so it was created in Fontainebleau in France in 1987. I was brought to Sweden in 1995 by some teachers which believed in the good that it could bring as an educational program. So yes, as said, there's 36 countries. Currently there's 30,000 young people active. So it goes from the north of Norway, Tromsø, to all the way south of Spain, from Ireland to Armenia. It's really a vast network with 400 events annually and more than 200,000 student alumni. So alumni are people that have participated in our events and that continued their life trip on. So just for a second, going back to the last slide, I think maybe some of you have previously heard of Model UN, which is also a youth organization. But Nico, maybe you would like to explain what the difference is between what we do and Model UN. So can we have a raise of hands who has done Model UN? FN, all right. Yeah, some people. That's good enough. That's a good start. So in Model UN, an UAP is a bit different. In Model UN, you're here to represent a country. And so the discourse, your opinions are the ones that you present for your country. And so you have to write, you have to prepare before the Model UN with some documents. In UAP, it's a bit different. In UAP, you go there and you present your own opinion. So for example, I cannot be Spain or France. I will talk about what I think and what I think is good given the question and the problem that I will be given. UAP is also a bit less formal. So we do not wear ties every time, and we believe in something that's called team building, which we will talk about a bit later. So as Nico already mentioned, we are a voluntary organization that is from youth to youth. So basically, for example, in the national board, we do not get paid to work with this, but rather we volunteer in order to shape an organization that will later help other young people like us to learn about the EU and to develop in their own skills, such as we will talk about more in a second. So as well as in our sessions that I will also talk about more deeply later. Everyone is a volunteer, the people that organize the session, that people work towards the session's academic output. We all volunteer and we all come together to make this happen. So it's not some kind of organization from higher up that organizes these events and we just take part, but we actually organize the events. It's a form of non-formal education, which maybe you have heard about. So basically, you go to school, you learn a lot of good things, but sometimes it's nice to also come out and do those things in practice, to learn a bit more about how, for example, the EU actually works, which is not always something that you get to experience in school, as good as it is. But there's simply not a possibility to learn everything.
So by participating in events like this, you can actually experience on your own skin what it is like to debate in a parliament setup, and develop lots and lots of valuable skills that you will take with you in your future life. Also, as Nico mentioned, all of our events are held in English. So we speak in English, the academic output is produced in English, which helps us to have a very diverse and inclusive environment where even people who, for example, in UIP Sweden, people who are new to this country and maybe don't speak Swedish yet or just feel more comfortable speaking English can feel welcome to join, as well as we have a lot of participants from other parts of Europe. So to every session, people from any UIP country can come and participate to in the event if they have applied to it. So in that way, by having a one common language, we can all communicate with each other and also make friends from all around Europe. So. And I'll take back on. Talking about the international network, we'll take again the Model United Nations example. Model United Nations is usually organized within schools. EYP is also organized within schools or rather regions, but the work that you start, for example, in your school, you can continue it into another school, for example, in Sweden, or you can continue it into another country, another conference. We call them sessions, also a note on that. So it's really an international network, as and that's my that's my work on the board. Independent thinking, Alina mentioned it. You're here to express your own thinking. It's a safe space, exchange of ideas, an active alumni network. We have the young people that join and become active. They are also interested in the EU scene, and so with time, we have seen some of our alumni, for example, EYP Sweden alumni, which we'll speak a bit later on, continue working at some EU institutions or even in the Swedish Riksdag. So this is a little map of where we are active. Our office is in Stockholm, although we are active in most of Sweden. As I said, the work you start a bit in Sweden, you can continue abroad. This was a 2021 map, so it's not. There's a bit of countries which have just joined the network, but for example, as a little note, I was in Venice in Italy last week for the same project, so it really gives you opportunities abroad. So this is us, the National Board of UIP Sweden 2022-2023. And the picture is actually taken in front of our office in Stockholm, which you just saw as the little dot on the map. And as you can see, the base of our organization is kind of like any other organization. We have a president, a vice president, which is my role, and we have a treasurer that takes care of the finances. But we also have some other roles that are not that common, like, for example, Nico's role, being the international coordinator and actively cooperating with other national committees to create that kind of international governance and to be able to provide an international network, which is pretty unique to EYP as a youth organization. We also have two national coordinators, Alvin and Axel, who take care of, for example, the decentralization. So basically us not only working in our office in Stockholm, but also involving other members around Sweden, other regions such as East, South, West, and also North. And we have Noor, who takes care of the peer and communication side of the organization.
And I'm just going to add something. So this is national boards, and the same way as there's a European office in Stockholm for the European Parliament, or Europa Direct in all the in all around Europe, each country has its own national board. So what do we do? We actually work the whole year. So each year a new national board gets chosen by the annual meeting, which we will also talk about. And throughout the year, we work on keeping the organization going in a way. So as said before, it's all voluntarily. So we need to make sure that everything gets done as it is supposed to be done. So we help with fighting the head organizers for our sessions or conferences, as they are also called. And we make sure that the work actually gets done and that the sessions and events get organized. We also from time to time do campaigns about, for example, what's happening in the EU and other current topics such as democracy, etc. So we work on kind of developing the organization with new ideas, new proposals. Like, for example, during one of our board meetings, we were discussing changes in some of the policies. So there's a lot of work that you might not expect yourself to do as a very young person, maybe 17, 18, 19 year old. But UIP gives you that opportunity to grow in that way. And here's, for example, a session picture from our one of our regional sessions in 2022 in Helsingborg. So you can see us standing there as well. And so what is a session? We've been talking about the sessions, but what is it actually? So regional session is usually divided into 3 days. Those are the 3 days, basic days. Some sessions are longer, but I'll talk about that. But the basic is that the first day is a team building day where people have a chance to get to know each other. So every delegate, for example, and every official gets that day to play some games, do some icebreakers, to get to know who they are, make friends, so that when they actually start the work, they are familiar with each other and they don't have to feel like they are sitting in a room with strangers, but rather that they are sitting in a room and discussing with their friends. We also do fun things like, for example, the Eurovillage, where delegations get to be assigned a country and then bring food that is from that specific country and talk about it and bond and other fun things like that. The second day is committee work day, where you in committees, just like, for example, in the European Parliament or in the Swedish Riksdag, you have utskott, that work on different topics. So for example, the topic can be about environment or gender equality or other current topics in the EU. And during committee work day, you get to discuss the topic, find the problems that are existent currently. And later you work within your committee on finding solutions to those problems. Where the end goal of committee work is to create a resolution, just like in the European Parliament, which is basically a sheet of paper where you staple the problems and points and later staple the solutions that you propose. And that resolution gets debated on during the General Assembly, which is the third day, where all the committees gather. They get to present their topic in the resolution booklet. Every other committee gets to read about the resolution that every committee proposed.
and they make to they get to make points about it, like what they think is good, what they think is less good, and why. And that debate usually, or the debate ends with a voting, where all delegates get to vote on whether they think that resolution should pass or not. So we have something called the national selection process, where basically our sessions are divided into different levels. So the smallest scale is the in-school sessions, for example, that get organized in different, usually high schools, where students get to kind of get a simulation of how UIP works. For example, at my high school, we used to organize in-school sessions for mainly students of international programs, but also some national programs, where basically students got 2 days, where one day was combined team building and committee work, and the last day was general assembly. And from that session, we chose out delegates that would later go on to a regional session in that region. So in regional sessions, we get delegations from different schools, where we have 3 regional sessions at the moment, one in South, one in East, and one in West. However, there used to be sessions in the North as well, and we are actually currently working on reviving this region and hopefully organizing a regional session here soon in the future as well. And from a regional session, the selected delegations go further to a national session, which happens once a year. This year it happened in Visby, which was actually a month ago now. And it was very fun. It gathered people from all around Europe with international delegations, international officials coming, etc. And a national session is usually a little bit longer. It's usually 4 or 5 days, depending on. But that means that the delegates get 2 days of committee work. So more time to discuss, more time to come up with solutions to later produce even more interesting debates. And from national sessions around the entire network, every year there is there are 2 international sessions held, actually. And from those national sessions, the selected delegations go further to international sessions, which are usually very long events. They usually take from around a week to 10 days and are the highest point in the selection process, but also in a way the most renowned events in UIP that gather the most participants. And something which is interesting about how it increases. So as mentioned earlier by Elina, we have we write these resolutions, which is the piece of paper with the problems and the issues and the solutions. I can actually show you one here, which looks a bit like the Model United Nations one, but there's the problems which are highlighted in the first part, and then there's the solutions. And so with more with more and more level and more knowledge, the international session resolutions are of a pretty high quality. And for instance, the second last international session was held in Kortrijk in Belgium, and they had their General Assembly at the European Commission. And their work, their output, so the resolution was actually sent to the European Commission and Parliament, which helped or suggested them the young view of how to do policy making in Europe. So as mentioned before, we work in regions as well as on the national level, and for now we have 3 regional boards in the East, West, and Southern region, and the regional boards are basically like a smaller version of the national board, where we also have
a president, a vice president, a treasurer, and some other roles. And they get to work alongside us on a smaller scale, where they get to find out how the structure of the organization works. And it's a great opportunity for them to actually come in on a deeper level into the organization. Those regional boards, they help members to stay engaged by creating smaller events, like, for example, the in-school session that I mentioned. Those can sometimes be created by regional boards. They also create events like hangouts for members or beginners nights, where they also kind of explain how this whole thing works. There's also great possibilities that come with being on a regional board. Like, for example, here on the two pictures, you can see on the first one, the president of EYP East, Charlie. She was at a conference with Europa Direct in Stockholm last week, where they talked about topics such as green innovation and cooperation between Europa Direct and EYP. And on the second picture, you can see some representatives from EYP East in the Swedish Parliament, where we get a tour from two people who are actually alumni of EYP. So the girl and the guy that you see on the left side, they have been in EYP a couple of years ago, and now they work in... they are interns, actually, at the Swedish Parliament. And actually, I've talked to them, and they have talked a lot about how their EYP skills transferred into later, alongside their education in political science, helping them to develop skills that led them, in a way, to this place that they are now. Last but not least, with the regional boards, I want to talk about EYP North, which used to be a regional board a couple of years ago, which later, when COVID hit, sadly, the region, for many reasons, didn't hold through. However, it would be very nice to revive it, and that's why we are very happy also to be here and to talk to you and to present EYP to you, because we would love to see more people from this region engaged in the EU topics and in EYP, as we think it's a great possibility for developing personally, as well as we like to see people from all around Sweden coming and bringing their ideas and their points of view in order to not be centered around just one region. Would you like to add something about that? No, I think there's a lot that can be done. There's a lot of opportunities that are available. A little EYP soon in numbers. These are a bit our activities and how we are in Sweden. I'm not going to go through them for the sake of time, but so you can see that we're active. This is Roberta Metsola, the President of the European Parliament, who as you can read, also supports this organization and usually often shows support, like sending us videos or when we do sessions. So how you can get involved in EYP? Well, we talked a lot about it, about the regional boards, and then how you can be as a session. You can be as a delegate or an official. An official is basically the person that works for the session. The delegate is the one that participates actively in debates. Then there will be the annual meeting of EYP Sweden, which we can talk about a bit soon. So the annual meeting of EYP Sweden is, as the name says, a meeting that we have every year, where we gather as many participants of EYP Sweden as possible. So actually, you still have a chance to register
to this year's annual meeting before 11th of May. It's going to happen from the 27th to the 28th of May in Gothenburg. And it's an event that is basically that has the highest decision power in EYP Sweden. So basically, no policies, no bylaws can be changed unless they are voted on by the annual meeting. So it's a great chance for our members to actually influence the work that we do and to express their opinions, to make changes and to actually be an active part of the organization. And also what we do is we choose the new national board by also voting by the members who applied. So if you're interested potentially in joining UAP, we highly recommend maybe to come to the annual meeting or first talk to us. We'll be around, and then we can help you out. Opportunities UAP Sweden, we have many opportunities. They're here. I think can we share the presentation to them afterwards? Then we will do that. We can essentially send you abroad and help you financially to go try UAP abroad. And then there's a video, but we can they can see it later for the sake of time. Okay, so just the last thing is that here you have two QR codes that you can later come up to us and scan maybe, where you can sign up to be a member of UAP Sweden for free. It doesn't cost anything to be a member, and you can also register to the annual meeting. And here are some of our contact info, Instagram, Facebook, LinkedIn, and our emails as well, where you can contact us. So thank you for the opportunity. Thanks again. And feel free to approach us. We'll be around so we can exchange. Thank you. Tack så mycket. Väldigt intressant. Och som sagt, har ni frågor om det här så går det bra att kontakta Alina och Nikolas efteråt. Det går också bra att kontakta mig eller någon av mina kollegor så kan vi hjälpa er vidare. Det skulle vara väldigt trevligt om vi kunde få till en sån här regional session i norra Sverige. Och kanske även få till ett kontor i norra Sverige så att det finns representanter även här. Ja, det är myggning på gång här. Då ska vi presentera nästa talare, Asia. Hon är på gång här. Och Asia jobbar på Universitets- och högskolerådet och åker runt väldigt mycket och informerar om möjligheter till olika yrken och praktik inom EU-institutionerna. Så att, varmt välkommen hit, Asia. Tack så mycket. Jag hoppar, är min presentation här? Så det blir med video. Ja, perfekt. Okej. Men jag kan börja att presentera mig. Jag heter Asia Rysantseva och jag är samordnare för EU-rekrytering, som sagt, på Universitets- och högskolerådet. Och innan min PowerPoint är igång, jag undrar hur många av er har redan varit i kontakt med Universitets- och högskolerådet? Kan ni räcka upp med handen? En person. Okej. Okay. Är det igång? Får jag klicka igenom den? Yes. Perfekt. Men då, jag undrar om det är verkligen sant. Det är den där. Och jag kommer ställa frågor till er. Vet ni vad det betyder, högskoleprovet? Har ni redan skrivit högskoleprovet? Nej, ingen. Har ni varit på antagning.se och kollat information om högskolestudier? Kanske. Flera av er.
Vad säger ni om Erasmus? Ni har säkert hört, Nico och Alina har precis pratat om Erasmus. Er skolor kanske har Erasmus-projekt som ni kan göra olika utbytesstudier och samarbete med andra europeiska länder. Vad säger ni om studera.nu? Har ni besökt den webbsidan? Nej, några av er. Okej, perfekt. Så det är vad Universitets- och högskolerådet gör. Det är vi som en myndighet. Vi har fem olika ansvarsområden. Det är vi som administrerar högskoleprovet. Och väldigt snart, ni som planerar att studera på universitet och högskolor kommer att komma i kontakt med oss. Vi också samordnar antagning, så antagning.se och studera.nu där vi informerar om möjligheter till högre utbildning. Vi också administrerar och utvecklar olika IT-tjänster och IT-system för utbildningssektor. Vi förmedlar möjligheter till internationell samarbete och kompetensutveckling för hela utbildningskedjan från förskola till forskningsnivå. Vi informerar och bedömer utländsk utbildning och vi också genomför olika analyser och utredningar inom vår ansvarsområde och vår huvudkontor är i Stockholm, eller snarare Solna, och jag har min arbetsplats i Visby. Så vi är ungefär 350 personer som jobbar med uppdraget. Jag arbetar med ett väldigt litet uppdrag om man tänker på högskoleprovet och antagning. Och min roll är att informera om möjligheter till praktik och arbete vid EUs institutioner, byråer och organ. Erbjuda information, vägledning och stöd till alla svenskar som vill satsa på en EU-karriär. Jag hjälper med att förklara ansöknings-, uttagnings-, urval- och rekryteringsprocessen. Och vi också erbjuder utbildnings-, tränings- och coachningsstöd för alla svenskar som satsar på att söka EU-praktik och först och främst som väljer att söka tjänster med tillsvidareanställning vid EUs institutioner. Nu vill jag testa se om video kommer spelas. Bryssel är en väldigt härlig stad. Du känner verkligen den internationella pulsen. Du kan träffa människor från överallt i hela Europa och hela världen. Det mest spännande med mitt jobb är ändå kollegorna från hela Europa. De som tar sig hit är resultatinriktade, engagerade, drivna. Så det blir en väldigt stimulerande arbetsmiljö. Men en EU-karriär är superutmanande. Jag kan ena dagen sitta i ett möte med en utrikesminister eller en premiärminister. Och andra dagen kan sitta i Excel. Man ska inte vara rädd för att söka sig till en EU-karriär för att man tänker sig att det finns en stereotypisk bild av hur en EU-tjänsteman är. Vi letar efter en rad olika typer av personligheter och kompetenser och människor som kommer från olika bakgrunder. Så sök till en EU-karriär. Varför jag också åker runt och träffar väldigt många unga människor runt hela Sverige och alla svenskar i Bryssel och Luxemburg är att vi behöver fler svenskar som ska välja EU-karriär inom EU. Sverige är underrepresenterat och vi behöver svenskar som arbetar och påverkar beslutsprocessen vid kommissionen, parlamentet och det är en fråga om demokrati och legitimitet. Men jag kommer att prata om EU-praktik med er. Det är ett tag innan ni kan börja söka just EU-praktik och speciellt jobb inom EUs förvaltning. Men ni kan börja förbereda för en EU-karriär. Och jag har träffat väldigt många lite äldre människor som hör om praktikmöjligheter speciellt. Hur spännande det är att göra praktik på parlamentet, rådet eller kommissionen. Och alla säger, varför har ingen berättat den till mig tidigare och varför är jag inte förberedd? Så EU-praktik, det är traineeship på engelska. Det är inte praktik som ni gör under er skolgång. Det är praktik som gör, eller ger er möjlighet att förstå EU. Ni får direkt kunskap och en blick i EU-arbete. Ni också får riktiga arbetsuppgifter. Ni har verkligen eget ansvar. Ni deltar i projekt som en kollega till de som jobbar inom EU. Ni får lön för arbete som ni genomför. Det gör ni under begränsad tidperiod
Och ni också gör praktik vid EUs institutioner, byråer eller organ som är placerade lite överallt. Och det är extremt meriterande punkt på CV. För har ni EU-praktik, erfarenhet från EU, det betyder att ni är mer attraktiva på arbetsmarknaden, speciellt på myndigheter om ni väljer att komma tillbaka till Sverige. Men sen EU-praktik är verkligen direkt spår till EU-jobb. Varför man gör en EU-praktik? Förutom att man får direkt erfarenhet att arbeta inom EUs förvaltning, ni får bra kunskaper och en blick i EU-processen, hur funkar den EU-maskineriet, vad är det för skillnad mellan kommissionen och parlamentet. Ni också får ett tillfälle att verkligen bidra till dagligt arbete av EUs institutioner, den enhet eller generaldirektorat som ni kommer att praktisera på. Ni också har en chans att arbeta i en väldigt internationell arbetsmiljö. Människor från alla 27 europeiska länder arbetar inom EUs förvaltning. Väldigt många av dem pratar olika språk förutom engelska och franska. Ibland man träffar människor som kan 7-8 olika språk och det är under sin karriär inom EU man får fler och fler språkkunskaper eftersom det är så lätt. Man skapar kontakter inom EUs förvaltning, vilket är jättebra om man vill ha referenser när man söker karriär vidare. Det är också ett sätt att utvecklas både personlig och yrkesmässig. Det är ett sätt att prova sig själv som praktikant, men ändå i en väldigt specifik arbetssituation och hos EU som arbetsgivare. Och till slut, det är också en möjlighet för er att implementera de kunskaper och erfarenheter som ni har fått under era studier och se om ni kan bidra med något annat. Och sist men inte minst att man gör sin praktik i Bryssel och Luxemburg förstås och även i andra europeiska huvudstäder. Och det är en förmån i sig. Så att man kan som sagt praktisera i Bryssel. Här är EU-kvarter och här befinner sig kanske 80% av alla EUs institutioner och byråer. I Luxemburg, vet ni vilka institutioner som ligger där? EU-domstolen, revisionsrätten. Till exempel Europaparlamentet har ganska stor kontor i Luxemburg. Vad händer i den där fina staden Strasbourg? Parlamentet träffas där ibland, så man kan praktisera även i Strasbourg. Men sen man kan välja att praktisera runt hela Europa. Europeiska kommissionen har 27 representationer i hela Europa. Samma är Europaparlamentets kontor. Det finns decentraliserade EU-byråer som implementerar EU-lagstiftning inom olika områden. De finns överallt. Vet ni vilken EU-byrå finns i Sverige? Som var jätteviktig under pandemin. Europeiska centrumet för förebyggande och kontroll av sjukdomar. Så att man behöver inte åka utomlands för att göra en EU-karriär. Och sen, det finns väldigt spännande möjlighet att jobba på EU-delegationer som finns runt hela världen. 145 EU-delegationer. Det är som ambassader för Europeiska unionen. Praktikprogram, jag kommer inte gå igenom alla. Det finns hos alla EUs institutioner, alla EU-byråer. Så att ungefär 60 plus olika praktikprogram inom alla möjliga områden eftersom EU påverkar alla områden i vårt liv. Så ni kan välja praktik inom vilken profil, inom vilket område som helst. Hur många institutioner finns inom EU? Någon gissning? Fyra. Nej, 7 EU-institutioner. Så att kommissionen, parlamentet, rådet, EU-domstolen, revisionsrätten, sen Europeiska centralbanken, de
alla har sina egna praktikprogram. De erbjuder möjligheter inte bara för praktik. Man kan åka på studiebesök, man kan göra jobbskogning, man kan göra kortare praktik under en vecka. Man kan också göra lång praktik, man kan göra praktik under sina studier och förbereda sin kandidatuppsats till exempel, eller magisteruppsats. Så möjligheter är verkligen obegränsade. Praktikant, grundkrav är att man ska vara över 18 år. Man ska vara utan tidigare erfarenhet inom EU och kunna prata två EU-språk. Så kan man engelska och svenska, de är två EU-språk, då kan man söka. Jag tror att det är bara vissa EU-institutioner, de som jobbar med lagstiftning, till exempel EU-domstolen, där franska är ett krav, och jag verkligen rekommenderar att ni kanske har tid för att förbättra era kunskaper i franska. Det finns två olika praktikprogrammer. Praktik för högskolestuderande, där ni kan göra praktik under era studier på universitet. Oftast praktik är obetalt, men man kan finansiera den med stöd från CSN. Men kom ihåg att vill ni göra betald praktik som är lite mer yrkesmässigt, mer professionellt, då det är bättre att satsa på praktik efter ni har avslutat sin kandidatexamen. Och då under till exempel innan ni satsar på magisterutbildning och vill göra någonting som är mer meriterande på CV, också avlönat, då det är bättre att satsa på praktik för högskoleexaminerade. Och här finns ungefär 40 plus olika praktikprogram som går att söka året runt. Arbetsuppgifter, man kan också undra, för att väldigt många svenskar när de hör ordet praktik, då direkt man tänker om en praktikant, man kanske står och skriver ut massor av dokument eller brygger kaffe inför möte. Inte alls så. Man som sagt är fullständig medlem i teamet på enheten. Man har ansvar eftersom praktik är avlönat. Så man också får krav som ställs för leveranser, deadlines och så vidare. Och här är bara flera exempel på vilka arbetsuppgifter man kan få. Men det är också meriterande med EU-praktik att ni kan själv skapa er praktikvistelse och önska vilka arbetsuppgifter ni vill arbeta med. Och sen ni förstås välja själv er praktikplats. Ni kan öka era chanser för att få praktik, och ni verkligen har merit just nu är för att ni har tid på er att planera era studier, planera er karriär. Så det är bra att ha flera utbildningar. Kanske magisternivå är bra, högre utbildning, man ska ha goda språkkunskaper, så satsa på att verkligen lära engelska ordentligt, för att man måste kunna skriva på engelska, kunna göra olika prov för att komma in. Fler kunskaper eller fler språkkunskaper, som sagt, det är meriterande att kunna även andra språk förutom svenska och engelska, trots det är inte grundkrav. Bra att göra tidigare utlandsstudier, så att när ni börjar på era universitet, gå in till International Office och fråga vilka avtal har universitet för utbytesstudier. Definitivt gör Erasmus-termin. Det kommer hjälpa er i framtiden. Arbetserfarenheten, bra att skaffa några erfarenheter. Det kan vara arbete, det kan vara volontärsarbete. Vill ni skapa den under era studier, då kan ni kanske satsa på att bidra till studentföreningar och organisationer som kassör eller sitta i styrelsen. Och ni kan också delta i olika EU-aktiviteter, hålla tal, publicera och så vidare. Och jag tänker den Youth Parliament, det är ett sätt att komma in närmare till en EU-karriär. Vill ni ha mer information och stöd, det är Universitets- och högskolerådet som erbjuder information och stöd under hela processen. Ni kan följa oss Instagram, LinkedIn och Facebook, EU Career Sweden, där vi dagligen publicerar information om vilka möjligheter som finns att söka
och ni kommer inte missa någon information överhuvudtaget om ni följer oss i Facebook, LinkedIn och Instagram. Sen Universitets- och högskolerådet också administrerar Erasmus-programmet. Jag kommer inte fördjupa mig i just beskrivningen av programmet, men det är verkligen en möjlighet för både elever och studenter att genomföra studier utomlands, språkstudier och annat utan att betala någon avgift. Ni får internationella studier för Erasmus, ni även får stipendium. Så att väldigt många svenskar som jag träffar, till exempel i Bryssel, som gör sin praktik som en del av sina studier på någon EU-kontor, de ser att de har aldrig haft så mycket pengar när de har både CSN och stipendien från Erasmus. Och det är också en möjlighet verkligen att utöka era erfarenheter, skapa kontakter, skaffa arbetserfarenhet, kanske bli lite mer mogen och också en möjlighet att fatta beslut om man vill ha en internationell karriär och också ha lite större och mer fördjupat och internationell erfarenhet i sina studier. Och sen Nico har nämnt Discover EU. Jag vet inte hur många av er som har redan fyllt 18. Ni som har inte fyllt 18, ni verkligen har tur, för Discover EU, det är Erasmus-program, Europeiska kommissionens initiativ, där ni kan ansöka, och det är väldigt enkel ansökan, där ni skickar in en kort berättelse varför det är viktigt med EU, varför ni vill uppleva EU. Och jag kan säga att väldigt många som söker får faktiskt den EU-resekort. Och då har ni möjlighet under ett år resa runt hela Europa med tåg. För undantag vissa områden, till exempel jag som kommer från Gotland, då kan man åka med båt. Men då kan ni uppleva EU, det är ett nätverk av unga människor. Ni kan planera resor tillsammans. Ni också får den europeiska ungdomskort som ger massor av rabatter överallt. Och då har ni möjlighet att se hela Europa. Och det är också på en väldigt miljövänlig sätt. Ja, så avslutar jag, och om ni har frågor till mig eller ni vill ha kanske senare vill ha kontakt, det är bara att mejla. Tack så mycket. Tack så mycket, Asia. Jag hoppas att ni har fått inspiration till att ta chansen och kanske göra praktik på EU:s institutioner. Eller i alla fall kanske åka som utbytesstudent med Erasmus Plus. Eller ansöka om det här resekortet Discover EU för er som är över 18 då. Och som sagt, har ni frågor så kan ni ställa dem till Asia. Ni kan alltid kontakta oss på Europa direkt och så kan vi också förmedla era frågor. Då har vi dagens sista gäst och det är Erik Bergqvist som är Europaparlamentariker i Bryssel. Och han kommer att prata om norra Sveriges roll i den gröna omställningen, hur man i Bryssel ser på norra Sverige och vilken roll vi faktiskt spelar där. Så att han håller på att få på sig myggan. Ja, ja, just det. Men vad har vi för tid nu? Klockan är 11.07, Erik börjar 11.05. Just det, vi hinner. Sträck på benen en stund så ger vi Erik några minuter också att göra sig redo.
Jaha. Era lärare säger att rasten är över. Kan det stämma? Det kan stämma. Ja, men då kör vi så. Jag fick ju veta det. Jag läste ju en utbildning på nationalekonomi. Och jag läste tydligen så mycket att de sa att jag får tydligen vara lärare på samhällslärare för jag var. Och det är ju kul med har eleverna tur så slipper vi uppleva det att jag håller på med något annat. Men jag undervisade, jag vet inte om någon av era lärare här nu, men andra lärare undervisar i alla fall i nationalekonomi. Och jag kan säga att de är precis som vilka studenter som helst. Måste vi läsa den här boken? Nu hade jag väl ändå skrivit rätt på den där frågan. Så att, och det är väl skönt. Sån är jag också bara, så jag ska inte säga att jag inte själv har sådana saker. Den här rubriken, Norra Sveriges roll. Och om man säger så här, att när jag var ansvarig för regional utveckling i Västerbotten, och det var jag i 13 år fram till 2019, då hade vi Europaval och jag blev invald i Europaparlamentet. Men egentligen hela den tiden så mycket av, eller en hel del av det jag höll på med, det handlar ju om att göra Västerbotten, eller egentligen norra Sverige, vi hade och har väldigt mycket samarbete mellan länen i norra Sverige, även med våra vänner i norra Finland och norra Norge. Handlar ju om att på sätt och vis marknadsföra det vi tyckte var intressant här uppe, både för besöksnäring men också utifrån industrisatsningar och annat. Och jag skulle väl säga ändå att vi lyckades hyfsat. Men det var kanske inte alltid som man kände till så mycket och visste vad vi gjorde här uppe. Så är det inte längre. Utan det har fått ett väldigt stort genomslag och uppmärksamhet. Inte bara i EU utan jag skulle vilja säga i hela världen. Vad som sker i norr vad gäller den gröna industriomställningen. Och vad gäller också hur vi kan bidra till att faktiskt klara klimathotet. Och det är inte bara något som vi ska försöka att klara. Vi måste faktiskt klara det. Det gröna stålet, Hybrit, som samarbetsprojektet heter i Norrbotten. Det var det enda enskilda projektet som EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen nämnde när hon presenterade The Green Deal, eller den gröna given som vi säger på svenska, när hon presenterade hela klimatpaketet. Och det betyder ju att vi har fått EUs uppmärksamhet. Sen har också allt det andra som sker, för det är ju inte bara det. I Västerbotten så har vi ju Northvolten just nu enskilt största industriinvesteringen, om man kan säga investeringen i grön teknik, för de här batterierna behöver vi för att kunna ställa om fordonsparken. Den andra ståltillverkaren som nu H2 Green Steel som vill börja jobba där uppe. Men också att man i Norge gör liknande saker med satsningar på batterifabriker men också tillverkning av bränsleceller. Och att man på den finska sidan också har börjat jobba med, där har man länge jobbat med traditionell teknik men försökt göra då båtmotorer och annat så gröna som möjligt. Men man har nu också utveckla batteriteknik och sådana saker. Så att vi har verkligen ett batteribälte i norra Skandinavien. Och vi behöver inte längre tala om att vi håller på med de här sakerna och att vi är duktiga på det. Utan vad vi måste lägga nu mycket tid på, det är ju ett kärt besvär som man säger. Det är ju hur kan vi organisera de här studiebesöken här som vill komma och hälsa på och titta på de här sakerna. Och givetvis också det vi lägger mycket och också för en dialog med EU. För det handlar ju om att hitta människor till alla de här typerna av industriinvesteringar som sker. Och det som sker runt omkring, som det som sker Northvolt i Skellefteå till exempel, sker ju i nästan lika stor skala. Även det i Skellefteå, de industrier som kommer att leverera delar till Northvolts batterifabrik. Har ju nästan lika stora arealer och ni som har bara där ser ju att det är ett enormt område som man nu bygger grön industri på. Så ja, man är medveten om vad som sker här uppe. Man är medveten om de här satsningarna. Man är också medveten om att mycket av det här sker ju därför att vi har den här kompetensen.
vi har universiteten att supporta den här forskningen och utvecklingen. Och vi har också, men kommer att behöva mer, men vi har också redan nu grön el i princip till 100% som levereras här uppe. Och det har vi både hemma och det har vi också i industrierna. Men vi kommer att behöva ännu mer grön el, för det måste ju vara grönt hela vägen. Om vi inte lyckas, men som sagt, vi måste lyckas, men vi ser ju redan nu, och det märks ju först egentligen här uppe och för befolkningen på öar i delar av världen där deras öar blir allt mindre när vattennivåerna stiger. Här uppe är det ju inte så, utan här stiger ju landet, så att vi har ju inte så att det blir blötare och blötare. Däremot så ser vi att våra vintrar, det kan vara 1,5 meter snö en vinter och nästa vinter så är det i princip snöfritt. Och båda sakerna kan hända samtidigt. När jag var ung för många, många år sedan, så det förekom ju inte annat än extremt undantagsfall att man hade plusgrader mitt på vintern. Vi använde, tror jag det, vi använde aldrig broddar, för att vi behövde som inte det, för det blev aldrig isigt på samma sätt som det är nu. Och det här ställer ju till problem både för människor och djur, och jag var på ett annat seminarium och det ställer till jättestora problem till exempel för rennäringen när marken blir som en hockeyplan och renarna inte kommer åt maten till exempel. Så vi märker först här uppe klimatförändringen. Däremot är det inte vi som kommer att drabbas allra värst när den eller om den tillåts fortsätta. Utan det kommer ju vara de människor som bor där det är som allra varmast. Och de flyttströmmar, asylströmmar, flyktingströmmar, vad vi nu vill kalla det, som vi har sett på grund av krig och andra hemskheter, kommer att vara rätt små jämfört med de strömmar av människor som måste flytta på grund av att de inte längre kan bo eller att de kan odla mat i några av världens mest tättbefolkade områden. Så att det finns väldigt, väldigt många skäl att faktiskt klara av det här klimathotet. Och därför också har ju EU, och det var det då von der Leyen presenterade som den gröna given, det största enskilda lagstiftningspaketet någonsin. Fit for 55, att vi ska klara 55% fram till om några år bara. Därför att vi måste. Det handlar om en planet som måste kunna klara av att både försörja oss men också klara av en biologisk mångfald att klara av, så att både människor och djur inte far illa. Europa ligger först där. Och mycket är ju på grund av EU och det samarbete som sker. Det här, det är dels det som har skett så många gånger som gör att vi kan ha den gröna omställningen nu och leda den på många områden i norra Sverige. Men också därför att det finns en hög teknisk utveckling. Det finns en vilja, det finns en insikt. Så EU skulle väl säga leder det här arbetet och har kommit allra längst. Och då kan man ju klappa sig för bröstet för det. Men vi kan konstatera att det räcker inte. Även EU måste nu i det här Fit for 55-paketet, för nu börjar all lagstiftning vara klar. Det presenterades för 3 år sedan om jag minns rätt. Nu börjar all lagstiftning vara klar. Nu måste vi snabbt sätta den i sjön och börja all den här produktionen av miljövänliga, klimatvänliga bränslen ska jag säga. Industrier som inte längre drivs på kol. Framställandet av den gröna energin, för hela den här omställningen kommer att kräva enorma mängder med grön el. Och till viss del också grön vätgas för att kunna klara av det. Och att vi då ligger längst fram, ja som sagt, problemet är ju att de andra ligger ibland väldigt, väldigt långt efter. Och det hjälper ju inte om EU klarar sina klimatmål, utan det här måste vi klara globalt. Så därför mycket av samarbetet handlar ju också om hur kan vi både uppmuntra med morot men också kanske tvinga andra länder att om de vill handla med oss så måste de faktiskt klara av sin gröna omställning snabbare. Så därför kommer vi införa ganska snart också tullar på koldioxid. Så att stål utifrån ska ha samma krav som stål som produceras i EU. USA, äntligen får man säga, Joe Biden presenterade ju bara för ett tag sedan deras gröna giv. De ligger väldigt, väldigt långt efter, så jag är inte oroad att de ska konkurrera ut Europa egentligen det minsta. Vad jag oroar är att de kanske inte ska hinna med den gröna omställningen så snabbt som krävs nu för att faktiskt hålla nere temperaturen så mycket som det handlar om. Samma sak i Asien och inte minst Kina.
där en av de länder som bygger mest ny kolproduktion för att klara sin energiförsörjning. Även där sker det intressanta saker, men just nu så är takten allt för långsam. Utan det här gemensamma samarbetet hade det givetvis inte funkat. Det räcker ju inte att ett land inför hårda miljökrav. Ni vet, koldioxid och andra miljöföreningar, de känner ju inga gränser. Sverige har också fått kämpa ganska hårt för vissa saker, för i det här så krävs det ju en massa nya bränslen. Och vi har ju under lång tid framställt biodrivmedel från skog, men även från avfall från lantbruket. Och det här har det varit ganska mycket strid om, och vi har fått kämpa ganska mycket för att faktiskt bevisa att det här är inte farligt för klimatet. För när vi använder skogsbiprodukter, det är inte träden utan det är det som blir över när vi använder träden till annat. Det är det vi gör biodrivmedel av. Så planterar vi i genomsnitt drygt 2 träd för varje träd som avverkas. Och det har vi gjort i 100 år, så vi har på något vis ett bra track record att vi faktiskt tänker väldigt långsiktigt vad gäller skogsbruk. Det här är lite grann synen på norra Sverige. Vi är verkligen i fokus, och det gör ju givetvis att vi kan visa alla andra grejer som vi faktiskt är bra på. Men också få ett bra gehör när vi säger att vi måste hjälpas åt med att hitta folk till våra gröna industrier, men också där det sker på andra ställen i Europa. Och det som sker i EU är väldigt hoppfullt. Vi måste nu se till att det blir verklighet. Jag har gott hopp om det. Och vi måste både, ska vi säga, inspirera och ibland också tvinga resten av världen att faktiskt hålla samma tempo som oss. Jag tänkte kanske inte sluta där, men i alla fall ta en paus om ni har frågor. Annars så kan jag fortsätta att prata. Och vill ni att jag ska prata om något specifikt, så behöver ni inte ställa frågor. Ni kan säga bara, kan du prata lite mer om det, så kan jag givetvis göra ett försök. Och vet jag ingenting om det, så får jag väl göra som AI, jag får improvisera. Har vi några frågor till Erik? Passa på nu när vi har en Europaparlamentariker på plats. Räck upp handen. Vi har några här. Jag kommer runt med mikrofonen. Börja här. Får gärna säga vad du heter. Okay. Jag heter Pejo. Har en fråga. Inte så mycket att göra med gröna omständigheter, utan mer mänskliga rättigheter om EU. Ja. Jag tänkte framförallt här i början så pratade inte du, men en annan föreläsare om hur EU har mycket med mänskliga rättigheter att göra och sådär. Och jag tänkte är det inte lite alltså dubbelmoral att vi har länder som säljer till exempel vapen till länder som Saudiarabien som är inblandade i krig, till exempel i Yemen, eller hur flyktingar dör i gränsen med Landspanien och Marocko eller Medelhavet på väg till Italien. Och samtidigt så pratar vi om hur EU har de mänskliga rättigheterna. Det känns som att det är lite som att det är vissa människor som har de här mänskliga rättigheterna, medan andra lite mindre. Ja, ska vi ta fråga i taget eller hur? Som du vill. Ja, då kan vi göra det så att då är det lättare att komma ihåg frågorna. Men det kan finnas på andra områden. EU har ju ingen egen vapenexport, utan det är de enskilda länderna i EU som exporterar till olika. Sen pratar väl alla länder om mänskliga rättigheter också, så man kan väl egentligen tänka liknande där. Sen får vi se då. Nu har ju EU fattat ett beslut, och det är ett unikt beslut, om att man ska göra en upphandling av ammunition till Ukraina. Det är enda gången det har hänt. Jag hoppas inte det ska behöva hända fler gånger. Jag hoppas inte att det ska bli sådana fruktansvärda saker, eller att Ryssland ska fortsätta och göra ohyggligheter och anfalla länder som helt oprovocerat. Men du har en poäng och ändå inte. För någonstans så ett land som Sverige, för vi är en stor vapenexportör, och vi har haft vapenexport till Saudiarabien. Samtidigt så jobbar vi för mänskliga rättigheter. Och bara för att du gör det ena så betyder det ju inte att om du inte är perfekt på det området, jag vill säga om vi inte är perfekta vad gäller mänskliga rättigheter, så är det ju ändå inget fel i att faktiskt ändå försöka. Och jag upplever att länder som Sverige och många andra, vi försöker och vi har gjort stor skillnad. Sen har vi sagt att vi ska inte exportera till krigförande länder, och det följer vi.
Och det som ibland kan vara, och det vet jag inte hur det är, för det är hemligstämplat. Ibland kan man ha följdleveranser, det kan vara reparationer, det kan vara reservdelar. Det kan ha förekommit med Saudiarabien, jag vet inte. Men det är klart, det är problematiskt när ett land som först är godkänt, på något vis, de ligger inte i krig och klarar en del andra kriterier, och sen så hamnar de i ett krig och Sverige har exporterat vapen. Jag har inget bra svar på den frågan eller hur man löser det. Men någonstans så tror jag att när vi exporterar vapen så måste vi vara väldigt noga med att vi kommer att exportera det här. Hamnar ni i en situation som inte är okej enligt de regler vi har nu, då kommer vi inte heller att göra några följdleveranser. Det skulle kunna vara en rimlig väg framåt. Men sen finns det många andra områden där vi inte är perfekta, men jag tycker ändå att man måste kunna säga att det här är fel. Sverige och en del andra länder också som var ju pådrivande när vi nu konstaterar att både Polen och Ungern bryter mot rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Så nu har vi en mekanism och just nu driver vi en process mot Ungern och säger att om inte ni skärper er så kommer vi att hålla inne massor av miljarder. För ni måste se till att ni garanterar era medborgares rättssäkerhet. Men världen är ju inte svart eller vit, den är ju grå. Men bara för att man inte gör allt rätt måste man ändå kunna försöka göra saker rätt. Tänker jag i alla fall. Tack, visst hade du en fråga också? Mm. Kommer mikrofonen här. Hej, jag heter Hans Jonsson och kommer från Örnsköldsvik med ett gäng elever. Min fråga är när det gäller den gröna given här. EUs frihandelssträvan motsägs ju av den här protektionismen som nu dyker upp då för att man inte ska bli utkonkurrerad av andra länder. Nu har inte jag läst lagförslaget, men hur lång tid tror du att man måste ha den här typen av tullmurar innan man kan konkurrera med priset? Det är ett nytt förslag som ligger egentligen, och det har inte ens satts i verket, utan det är ute nu på behandling i Europaparlamentet och också i ministerrådet. Vi har ju två lagstiftande församlingar och båda måste bli överens om ett förslag från kommissionen. Och kommissionen har lagt ett förslag på att möta då USA:s sätt att försöka möta Kinas konkurrens. Och det är subventioner och det är tullar som USA har sagt. Vad jag och den svenska gruppen egentligen driver är att vi ligger så långt före vad gäller, och det handlar ju om den gröna omställningen, vad gäller den gröna omställningen och en strukturomvandling mot den gröna omställningen, att vi behöver inte göra något för att bemöta det USA har gjort, för det är på inga vis ett hot. Dessutom då så driver vi väldigt hårt frihandelsin och säger att subventionera industri har aldrig, historiskt i alla fall, vi tror inte det har ändrats, vara ett sätt att bygga konkurrenskraftig industri, utan det bygger man med innovationer. Man kan givetvis ha ett visst stöd i början till både innovation, forskning och utveckling, men du kan aldrig subventionera ett företag starkt genom att ge dem jättemycket pengar för att producera det de egentligen borde tjäna pengar på. Och det är den linjen vi driver. Vi hoppas att den ska bli framgångsrik. Andra länder driver en mer subventionsvänlig och tullvänlig linje. Det är inte det vi vill ha, och vi hoppas väl också, är i alla fall försiktigt optimistiska just nu. Det vi saknar här, det är ju att Storbritannien tyvärr har lämnat EU. De var alltid på samma linje som Sverige till exempel vad gällde frihandel. Att det är frihandel, det är konkurrens som bygger konkurrenskraft. Subventioner bygger inte konkurrenskraft. Så att vi får se hur det går. Men än har det inte satt sig i sjön, men vi hoppas väl. Sen att vi har då det andra, där jag pratar om koldioxidtullar, det är ju inte av konkurrensskäl, utan det är ju helt enkelt för att om vi har krav på vår stål, ja givetvis kan man säga att det är konkurrens, men om vi har krav på vårt stål, det ska vara fossilfritt, då ska vi inte importera fossilstål från andra länder, utan då ska de ha samma krav på sig. Har vi någon fler fråga i rummet? Ja, här uppe. Kristoffer Wallin, Härnösands gymnasium. Hur ser det ut med kompetensförsörjningen för den gröna omställningen?
Mm. Och främst då i norra Sverige. Ja, ja det är en del man säger utmaningar. Jag brukar säga att det är problematiskt, för det är vad det är. Och där ser vi nu till exempel, om vi tar Northvolt som jag känner väldigt väl. De har egentligen slutat söka folk inom EU, för att det är brist på folk på egentligen alla områden inom EU och även inom Europa. Så de söker ju nu kompetens utanför EU och Europa för att kunna klara sin kompetensförsörjning. De säger att det har faktiskt gått hyfsat. Men vi ser ju nu när vi tittar på hela den utvecklingen som är uppe, så skulle vi behöva bli 100 000 fler människor. Och det här är jätteknepet, för samtidigt så pågår en annan diskussion om att det är för stor migration till EU. När EUs samlade största problem är att vi har en befolkning som är ganska gammal, och vi skulle behöva en massa unga människor som idag inte finns eller föds eller görs inom EU. Och då måste vi bli mer attraktiva och få människor att flytta hit. Afrika har motsatt problem. Man har en väldigt ung befolkning som inte har någon sysselsättning och som gärna vill komma hit. Och någonstans tänker jag, den konflikt som vi har nu, att människor dör på Medelhavet, det måste ju gå att hitta någon slags win-win där vi faktiskt kan ta emot människor, se till att de får en bra utbildning, att de snabbt kommer i jobb. Vi är inte där än, men jag tror den här migrationspakten som just nu slutförhandlas kan vara ett viktigt steg. Men kompetensförsörjningen är en nyckelfråga. Den är ett problem för norra Sverige. Och det är väl en tröst för tigerhjärtan, men det är ett problem för egentligen hela Europa. Tack för det. Jag fick precis höra att du som ställde frågan här först, du hade egentligen två frågor. Ja. Stämmer det? Att en som handlade om migration. Nej, alltså det var en i två. Så det handlade både om mänskliga rättigheterna när det gällde alltså jag menar, åt ena sidan vapenförsäljningen till länder som bryter mot de här mänskliga rättigheterna, men också hur EU menar att vissa personer har de här mänskligheterna och vissa inte har dem, även om man inte säger det direkt. Så jag menar, de som försöker hoppa över den muren som finns vid Ceuta och Melilla i Spanien, alltså de har ju inte samma rättigheter som till exempel någon som bor i Örnsköldsvik. För att ja, peka ut er då. Jag menar, om 34 personer skulle dö i Örnsköldsvik, så skulle det bli mycket större grej än att 34 som försöker hoppa över en mur och dör på vägen dit. Jo, visst är det så. Då vi är väl riggade lite. Sen, det gör inte katastrofen mindre, men vi är väl kanske riggade att det som finns i närheten och det som vi känner till mer, det både gläds och upprörs vi mer om. Så är världen beskaffat. Men det är väl det jag menar också. Vi måste ju försöka se det här globalt. Och den här migrationspakten, eller det vill säga det vi har just nu, att vi har konflikt om människor som dör när de både försöker klättra över murar och ta sig över Medelhavet. Jag menar, vi måste hitta en lösning på det. Och Europa behöver mer människor. Och många vill lämna Afrika för att söka sig en ny framtid i Europa. Och någonstans i min hjärna så är det här möjligheter för båda. Och vi är inte där, vi är långt ifrån att hitta en lösning. Men någonstans måste ju lösningen vara så att ja, men vi ser till att människor som vill komma hit, att vi ser till att de får förutsättningar att vara med och skapa sig en framtid i Europa. Istället för att, ja, men som nu finns det ju förslag, och jag hoppas att de inte går igenom, att man ska kunna använda EU-pengar till att bygga stängsel och murar. Och vet vi, bygger någon en mur som är 5 meter, så kommer någon att göra en stege som är 6 meter. Va? Så att det är ju inte lösningen. Utan lösningen är ju någonstans, vi behöver folk, andra länder, människor där vill gärna flytta hit. Ja, men för helsike, se till att vi hittar en lösning. Vilket inte är lätt. Det är lätt att säga, men det är svårt att göra. Men jag tror migrationspakten nu, om den går igenom någorlunda oskadad, så är den ett viktigt första steg på att få någon jäkla ordning på det där. Mm. Fler frågor? Och nu är ju Övik med i SHL igen, va? Så att nu får vi väl uppgradera Övik, tänker jag också. Då får vi nog tacka dig, Erik, ja, med en varm applåd. Mm.
Då ska vi avrunda, men jag tänker bara att egentligen den här sista frågan, och det är egentligen det som hela den här dagen handlar om, att de beslut som fattas inom EU, de fattas ju av personer som vi har valt ska representera oss, både i rådet genom att vi har valt till riksdag och regering i Sverige, och de som sitter i Europaparlamentet som vi också väljer direkt, där vi då har val nästa år. Så att vill man ha förändring inom EU så gäller det ju att rösta på det parti som man vill och gå i den riktning som man själv vill. Så att EU gör ju ingenting bara så där, utan i EU sitter ju personer som medborgarna har valt. Så gå och rösta. Vi hade tänkt ställa en avslutande fråga på Menti. Så ni får gärna, då ska vi se om jag kan få fram den på min laptop. Då kan jag köra lite mellansnack här. Gå och rösta. Nu ska jag inte säga, det får ni göra som ni vill, även om ni förstår vad jag tycker. Engagera gärna politiskt. Det är inte roligt alla gånger, men det är väldigt viktigt. Fundera på vart ska ni jobba sen. Det behövs jättemycket människor på alla områden, men inte minst i EU. Så har vi då, man försöker hålla balans mellan olika länder, och kan man tycka det är bra och dåligt. Men det finns för lite svenskar som jobbar där nu. Och är man intresserad av det så kommer vi snart att behöva ett gäng svenskar till som jobbar på NATO-högkvarteret. Så att det är en väldigt god arbetsmarknad, och det är väldigt viktigt att vi i en global värld är med i den här globala världen. Så slut på mellansnacket. Vi har lite problem att få upp frågan här på skärmen, men jag ser att några har svarat redan. Ni får upp frågan i er app, förstår jag. Alltså, eller på era mobiler. Har ni fått upp frågan där? Okej, för det är några som har svarat nämligen. Det är samma kod. Det är samma kod, precis. Så att frågan ska komma upp automatiskt. Koden är 4698 3751. Okej, vi har svårt att få upp frågan här, men jag kan ju säga hur ni har svarat här. Vi ser ju ändå en förändring här, att det är fler som säger ja, självklart. Vi har några som säger nej. Vi vet ju också att flera av er inte kommer att få rösta i valet, för ni har inte fyllt 18, så det får vi såklart ta med i beräkningen. Men vi ser helt klart en positiv utveckling. 59 av er säger att ja, självklart, vi kommer att rösta i EU-valet. Så med de orden så avslutar vi, och sen vet jag att några av er kommer att stanna även under eftermiddagen. Ni från Övik, tror jag, några av er i alla fall. Eller? För de av er som ska stanna och vara med, så samlas vi 5 i 1 här utanför, så kommer vi att visa er vart ni ska gå och sätta er. Och för de som inte stannar och som kanske har varit med och lyssnat digitalt, så säger vi tack för idag och välkommen till nästa event.